att Ivars bilar kommer ner, någon av dem i alla fall, innan vi kör igång. Och ner på startlinjen ser vi Lasse Nygren ifrån Hede. Han kör en Ford Escort och anmälare för honom är 11 motor i Tyresö. Den här är Lasse Nygren, han har kört alla Samyang. Och Lasse Nygren är på väg upp mot Hornålen och första mellantiden med sin vitblå Escort. Och som ni ser så är det ganska hårt i backen. Och första mellantiden på... Nej, det inte heller. Förlåt, det är en Volvo Amazonia som Sjöberg kör. Och han går upp mot den första mellantiden. Jack på hans stora vinge som ställer till lite problem där. Styr rakt fram. Och så spinner det väldeliga. Och det här blir ingen bra tid då för Ivar Sjöberg som får... förbättra sig. Hans mellantid för Ivar Sjöberg. Mellantiden alltså 18.60 och där är Stig iväg. Ni vet att stavarna startar inte så väldigt snabbt, men de kommer igen ju kurvigare det blir då. Ska vi se vad stickan gör här i Hornålen om han åker mycket fint och svårt. Ska vi se mellantiden på stickan bort. Den första, det minns vi var 18.60 och det är Lasse Nygren som har det. Och nu eldar han på med golfen upp mot första kurvan. Som sagt, det var väldigt hårt just nu, men det ser ut att torka upp. Solen är ju mot sin bi just nu. Ska vi se då, och sen backen för första mellantid. 19.54, det går inte alls. Sekunden efter just nu. Hej, Lasse Persson ifrån Åsele. Och vi vet att han ska under 18.60 om han ska vara snabbast. Går mycket fint i första hornålen. Är på väg upp mot mellantiden nu. 18.59. Han ska straffa 18.59 om han ska vara snabbast. Han går in mot första hornålen. Kör mycket, mycket fint där nere. På väg upp mot första mellantiden. 18.59 ska han fyra, men det går inte. 18.94. Alltså på första mellantiden. Han är iväg med den röda bilen. Är på väg upp mot första hornålen nu. Åker mycket snart och så snurrar han nästan runt där. Får ta igen och det här tappar han mycket tid på. Går upp mot första mellantiden och den blir inte bättre än 21.27. Han är iväg i alla fall. Det händer någonting, men så är han iväg i alla fall då. Thomas Olofsson. Och vi vet att bästa mellantiden fortfarande är 18.60. Förlåt, 18.59. Ska vi se vad det blir här då. 19.03. Och det är också mycket bra. Janne Karlsson alltså från Härnösand är på väg upp. En gammal Saab-åkare som har sadlat om. Och på väg upp mot första hornålen nu.
Ni ser vilka vingar de har, de här killarna på rallycrossbilarna. Hans mellantid 20 och 18. Det räcker inte bättre till en sjunde plats just nu. Stig Anderssons tid då. Han på väg upp mot första hårnålen. Ställer upp lite före och kommer runt väldigt fint. Ska vi se mellan tiden då. 18.59 vet vi bäst. 19.34 blir det här. 19.34. Samtidigt så har vi fått iväg Lasse Lindström. Lasse Lindström som kör för Sundsvall i en Volvo 142. Det är GA Metall som sponsrar honom. Är på väg in mot första mellantiden. 19.99.
56. I sin Saab, och så vingen gör ju att han håller sig nere i backen hela tiden. Ska vi se då när han har passerat första hårnålen man kan göra. Han ska under 18.44 då. 16, 17, 18, nej, 19.03 i alla fall. Anders Westin i farten från Sundsvall i en Volvo 142. Är på väg upp emot första hårnålen. Och så går det väldigt tomt då i första hårnålen och åker in på sidan. Och det kommer igen det. Det är inte så bra mellantid. 20.03. I backen nu. Och vi vet ju att det var en PV som är mycket snabb. Före honom, Bengt Pettersson alltså. Ska vi se vad det här kan bli. Går mycket snyggt i första hårnålen. Och det här blir en bra mellantid. 18.10. Betryggande med nästan 0,3 då före Bengt Pettersson. Och så är han igång och ni hör hur det skriker på plattan där nere. När Göran Lind susar upp emot första hårnålen med sin lilla Volvo. Kommer fint runt i hårnålen. Sen på väg upp emot mellantiden, vi vet 18.10. Vad kan det här bli? 18.87. 18.87. Det vet vi här då. Bästa mellantiden, det vet vi ju. Bengt Pettersson står 18.44. Vad kan det här bli för Veiko? Nej, det gick inte riktigt bra i hårnålen. Fastnade till där. Får ta nya tag. Det blir omkring 20 sekunder då. 19.68. På väg upp då mot första mellantiden som är mitt emellan hårnålarna här nedanför spiken. Och ni hör, det låter inte som de varvar någon våldsamt de här folkvagnarna, men fort går de. Så är de på väg upp mot första mellantiden då. 19.15. Men som ni hör så går väl inte motorn riktigt så där hundra för Nils-Olof Växellen här. Och igång i backen nu är startnummer 32, Kurt Jonsson ifrån Älvsbyns motorsällskap i Ford Escort. Hans anmälare är IP-begagnade bilar i Luleå. Ska vi se vad han kan göra. Och en lite halvdassig första hårnål. Här på väg på mellantiden. 18.77. PV som är täten på 1.12.20 officiell tidtagning. Ska vi se då vad Tommy Bergman kan göra. Han får väg upp mot första hårnålen, tar igen lite grann och så får han lite sladd och in i gräset och tappar lite tid. Han får väg upp mot hela tiden i alla fall. Det ger honom 20.19. Så passerar han i övre hårnålen. Och här går det undan. Ska vi se om man klarar första hårnålen. Ja, han tar igen lite grann och så sladdar han till. Men han tappar inte så mycket tid i alla fall. Här kan vi få en tid under 19.97 i alla fall.
Evert Nodén alltså från Kramfors 1997 40-talet. Hans anmälare är kranteamet Kärlevan. Ska vi se vad första mellantiden gör på Hans-Erik då. Går mycket fint i hårhålen. Kan han komma under 19 sekunder? Hon är på väg upp mot första mellantiden. Men jag tycker att folkvagnen har tappat lite geist. Den går på... Nu vet jag inte om man har pluggat tre cylindrar. Men det blir i alla fall inte sån där lysande bra mellantid för Gunilla. 22.43. Han är igång. Kent Larsson alltså ifrån Luleå är på väg upp i backen och han ska straffa. Och så åker han väldigt, väldigt våldsamt in i första hålhålen. Ska vi se vad mellantiden blir då. Någonting 20 sekunder någonstans. 19.02 i alla fall. Alltså för Härnösands motorsällskap. Motorklubb ska jag säga. Med en Saab 96, en vit sådan. Är på väg upp mot första hårnålen. Åker väldigt snart i den. Får en bra mellantid omkring 19 sekunder. Strax under kanske 18.82. Där är på väg upp mot andra hårnålen då. Och det går mycket snyggt också. Roger Vidin alltså på väg upp nu mot första mellantiden. Ska passera hårnålen först. Som han gör mycket, mycket bra. Tog igen lite grann och får en bra utgång. Här kommer vi in mellantid omkring 1.20 då. Eller förlåt 20 sekunder. Nej, 19.39 i alla fall. Som är på väg upp i backen nu. Upp till första mellantiden. Så det är väldigt hårt där nere. Kommer mycket brett ut. Tappar tid och hela tiden här. Det blir väl omkring 20 sekunder då. 19.77. Och det tyder ju inte på någon sån där kalastid om slut vid målet alltså. Det är... Och ni ser vad det ryker efter maskinen och det är inte det att den är slut på något vis utan man matar dem med lite extra fet blandning. Och han går mycket hårt in i hårnålen och tappar väl lite tid och istället i utgången. Och får en mellantid på 19.62. Han börjar ha på väg upp mot första hårnålen och första mellantiden. Och så får han i alla fall en hyfsad hårnål. Och det här blir en tid under 20 sekunder. 19.91. Sin andra mellantid mot backen. Ska vi se hur han klarar hårnålen. Ja, det går rakt fram på den vänster. Och så tappar han lite tid och får ta om. Och det här gör 20 sekunder ungefär. 20 precis. 20. Det bör han göra. Han är iväg i alla fall. Värmde en liten skvätt, hörde ni. Det gnall till lite grann.
Och sen på väg upp då mot första hårnålen. Och Harry brukar ju vara snabb i de här backen. Så får han bra hårnål också. Det här blir tid omkring 18 sekunder. Harry under det, 17.79. Alltså bästa första mellantid. Och så klarar han hårnåla Fritzell som har fått startflagg. Det är anmälare till honom i Industriventilation AB i Sundsvall. Han kör alltså Renault Gordini och den här killen brukar vara snabb. Vi ska se nu om han får en bra hårnål och det gör han. Får en fin utgång också, det här kommer att bli en bra mellantid. Kan det bli 17.79? Nej, det går lite 18.24 i alla fall. 18.24. En Volvo 142 som är på väg ut i banan nu. Och ni ser att han lägger rök efter sig. På väg upp mot hårnålen. Ja, fått bra utgångsspår, men det här kan du göra omkring 19 sekunder. 19.22. Och det är pigga motorer i de här holkarna som ni hör. Håller igen lite grann, ska vi se hur hårnålen går. Mycket bra. Får ett fin utgång också. Här kommer det bli omkring 18 sekunder också. 17.89. 17.89. Och så får han en bra andra hårnål också. Nej, så händer det nog. Janne Larsson alltså är på väg upp emot första mellantiden och hårnålen. Har bra snurr i sin V4. Och den här killen åker mycket snart som ni ser. På en bra mellantid omkring 18 sekunder ska det bli. 18.44. Och så får han en hyfsad första hårnål. Och det här blir tid omkring 18 sekunder. 18.47. Jag ger Janne Larsson då. Om inte det händer någonting i övre hårnålen. Och sen igång. Hasse Henriksson ifrån Sundsvall är på väg upp. Ska vi se vad han kan få för tid här uppe då. Får mycket, mycket fin hårnål. Och det här blir en tid omkring 18 sekunder. 18, nej 19.15, men det är bra i alla fall. 19.15. Det är tiden på en andra mellantid omkring 49.66 förut, men nu har han fått fart på vagnen. Och då ska vi se vilken mellantid han får. Han får en hyfsad hårnål. Och tiden 19.44. Och det gör 27 hit är det väl. Är på väg upp och nu ska vi se på mellantiden då. Kan det ligga någonstans under 20 sekunder? Det bör det göra. Janne Hollander alltså fick en hyfsad hårnål. 18.93, vi ser det här, 18.93. Han ska ha med de bästa, 18.24 och så vidare, 17.79, det är inte så långt. Med sin gula skåna på väg upp mot första hårnålen. Och vi vet att Janne Hollanders mellantid, det var på 18.93. Och då ska vi se vad Lennart Hägg kan göra. Få en mycket, mycket bra hårnål. Och det här ska gå vägen, det här blir bättre. 18.36. Och så gnisslar i asfalten, han har bra klös under däckerna. Får vi
ser om när han kommer upp i mellantiden här. Vad jag säger, han ska vara under 18.36 om det ska gå vägen här. Och det bör klara sig. Han är snabbare tror jag. En 18.41. Ska vi se den andra mellantiden vad den gör? Den här Peg då, eller förlåt, Leif Ekström är på väg. Leif Ekström är från Sala, alltså i Saab 96. Vad kan han göra? Kan han komma under 18.36? Nej, det tror jag inte. Men det blir bra mellantid här också. 19.01. Saaben är ju som ni vet en bil som måste ha lite bedrag som ofta brukar göra sig gällande här när det gäller backar och även ute i rallyterrängen, så han är duktig. Ska vi se vad han kan göra här då. Ställer upp lite grann framför hårnålen och får dra utgång på mellantiden 19.18. Pontus Sandell alltså som är tävlande för Jämtlands motorklubb åker en riktigt ilgrön manta. Ska vi se vad mellantiden gör. Åker våldsamt in i kurvan och tappar väl lite mark. Får se mellantiden då. Den kommer bli hyfsad. 1.18 i 19.08. Det tyder på en andra mellantid om klienten. I en Volvo 142 som är på väg upp. Och han växlar ner tidigt. Gasar ur motorn ordentligt och så har full fjäll upp för backen. Och det här kommer bli en tid omkring 20 sekunder i mellantiden. 20.34. Brödraparets bilar alltid har varit. Och det är Panasonic biltelefon och stereo ifrån Sundsvall som har sponsrat det här ekipaget. Den är på väg upp då mot första mellantiden. Och den kommer att bli hyfsad omkring 19 sekunder, 19.12. Men han brukar förbättra sig ju längre backen lider här. Sponsrar det här ekipaget. Också. Nu fick han lite fel ingång i första kurvan, men han på en 18.81 i alla fall. Här sitter jag och surrar samtidigt som Ann-Kristin Norberg ifrån Härnösand i Volvo är på väg upp i backen. Ann-Kristin som också har lite krångel med sin bil. Jag vet inte vad damerna har herrarna hett i tillmjölk i tanken åt dem. Bara för att de inte ska hävda sig. Ja, hon börjar få lite fart på bilen nu i alla fall. Är på väg upp på första mellantiden. Och jag tycker vi applåderar för de här duktiga tjejerna. Tiden 25.28. Smyger väldigt försiktigt förbi mellantiden på 21.42. Omkring 20 sekunder. 19.17.
Det är en bra tid på gång. Han är till exempel bara 500 delar F-bort, men han är en stilåkare av rang, den här killen. Han åker inte brett, han åker närmaste vägen så att säga, med högsta fart på hjulen. Och titta vad fint han åker här nu, och kolla här tiden också. Vi vet att 17 är bra. Från Jönsre motorsällskap i en Volvo 142. Och så växlar han fel, tappar mycket tid i hårnålen. Och där blir det en tid omkring 20, 19.67. Och då har han placering så här långt då, medan flyttade han ner till Stockholm och lärde sig köra bil, och sedan har han flyttat till Umeå och blivit duktig. Och nu är han på väg upp i backen. Han åker en Audi Coupé, Sven Isak. I närmaste kretsarna kallar man han för Papp Isak. Och nu är han på väg upp i mot mellantiden 1988, inte alls så bra. Lite av hans specialitet, backtävlingar. Ska vi se då vad han kan göra för tid med den här fina Asconan. Och så går han in väldigt hårt på en miss i hårnålet, tappar tid. Men i övrigt så har han ju en hyfsad tid i alla fall, 19.14. Sponsat med sin BMW 325i. Hör här nu vad den sjunger i motorn när han kommer. Ska vi se om man får en fin hårnål då. Ja, hyfsad i alla fall. Tappar väl inte så mycket tid. Står lite still gör han väl i alla fall. Får en tid på 19.60 och det är inte alls så bra som man har tänkt sig. Det är en Folkvagn Golf där, och de är på väg upp i backen nu. Mikael Åström från SHRA i Övik. Där i hårnålen, ta om tag liksom, och så får vi se då om det kan bli under 19. Nej, men 19.33 i alla fall. Lasse Johansson alltså är på väg upp emot hårnålen. Och bästa mellantiden är 18.36, det vet vi. Ska vi se vad det här blir då? 19.48. Lite fortare.
Kan han få till hårnålen också? Det går bra. Han tappar inte alls så mycket tid. Och här kan det bli hyfsad mellantid också. Ja, 18.79. Det är alltså, eller 18.79, det är Anders Sundsson. Han ska vara med och tampas, så måste han ligga på en mellantid omkring 18.80 då, men det gör han inte. Det kan bli 19 någonstans, 19.38. Under 50 sekunder i alla fall där uppe på Olofsson, som har bra mycket hästar i sin golf, är på väg upp emot hårnålen. Ska vi se vad han kan göra då. På i fel växel, tappar mycket tid, får inte in någon växel alls. Börjar backa lite grann. Tappar mycket tid här, och det här, nu är det förkylt och förstört. Det ser att det är väldigt hårt. Han får nog backa en liten bit till och åka lite längre ut för att komma upp överhuvudtaget. Så hårt är uppe backen idag, mina damer och herrar. Så det är inte så underligt så om man får olika tider. Det är beroende på vilket spår man är. Staffan Olofssons tid var 1.31.39. Och så tittar vi på Sune Hultman då, som får en bra böj på hårnålen. Och en mellantid omkring 18.18.85. På gruset. Och så är han på väg upp då mot första mellantiden. I sin snygga Ford Escort av typ äldre modell. Och mellantiden kommer att bli omkring 19 sekunder. Ja, 19.05. Nya mellantiden. Försiktigt in i hårnålen, får en våldsam sladd där, tappar lite tid, fick växa om. Får en tid omkring 21 sekunder då, 20.76 i alla fall. Och mycket nära staketet där uppe och verkar ha bra fart i maskinen. Kommer det här bli en bra mellantid. Ja, tappar lite grann fart där nere, men en bra mellantid blir det ändå. 18.94. Hon hittade taxbacken där han hade lite bråttom i spikekurvan och gick in och kvaddade högerflygeln, men det är reparerat och han har åkt de andra Kumo-kupperna också. Och idag har han lovat ge järnet, och det ser ut att gå bra. En hyfsad mellantid blir i alla fall. Omkring 19 sekunder, 19.67. Han är på väg upp i backen nu. Och så fick han växla om lite grann. Och tappar vi lite tid. 19.55. Vi kan ju jämföra. Här är det just på maskinen, vill jag lova. Nu gäller det att hålla i hatten här nu. För nu har Anders, eller förlåt Joakim, lovat att ställa allt här. Ge järnet, så vi ska se hur det går i hårnålen. Kommer långt ut, men får en hyfsad kurva ändå. Tappar väl lite grann i hårnålen. Mellantid omkring 18.96 är det precis.
omkring en 14. De är nästan lika röda som bakljusen när han bromsar. Han kommer upp på en mellantid omkring en 20 sekunder. 19.51. Får en hyfsad andra och är på väg upp. Och så går det väldigt bryst in och så får han en mycket fin hårnål upp. Men det tar lång tid emellan hårnålen upp till... Han är gammal utan han ska damma på. Han lovat i backen idag. Och vi ska se vilken mellantid han får. Han är ju en veteran i det här gänget. Men det är hårt för honom också. Och det kommer att bli en tid omkring 18 sekunder. 18.90. Och han är sjua så här långt, Erik. Han får väg upp i backen. I en gul Kadett då. Den här bilen var ju många som åkte med på slutet av 70-talet. Och mellantiden är ganska hyfsad, 19.32. En Opel Manta. Förlåt jag säger att han är från Järpen, men han är från Hammerdal förstås. Och nu kommer han med sin snygga Manta in. Lite långt kanske glider ut. Får en lite returladdar och tappar mycket tid. Får en dock en mellantid på 19.73. Tiden upp. Passerar hårnålen mycket snyggt och här blir det bra tid. Mycket bra tid också. 18.48. Och det ligger han trea på nu. Janne Sjögren. Förlåt, Christer Sjögren. K är på väg i en Opel Ascona. Hans anmälare är ICA-hallen i Föllinge. Fastnar lite grann i hårnålen, får börja om, tappar lite tid. Nu får jag ändå en tid på 19.91. Det är speakerkurvan och han tappar väl ytterligare någon. En förare i hästklass. Så den här bilen vet vi, det finns pulver under huven. Och Lasse är en duktig chaufför, ska vi se vad han kan göra då. Får en ganska fin hårnål. Här blir det en bra mellantid.
18.64 skriver för Lasse Olsson. Kan han bättra sig nu? Är på väg upp i backen. Hans firma heter Industriventilation. Det är svårt att säga både för han och mig det. Men nu gör han en mycket, mycket dålig vårhållskurva. Den första. Bättre och bättre tävlingar. Han åker i en Opel Ascona och tävlar för Stugens motorklubb. Ställer ut lite grann för mycket på returer och tappar mycket tid. Omkring 20 sekunder där uppe, 20.66. Väldigt långt ut innan kurvan och få en bra vårnål då istället. Tappa inte alls så mycket tid. Mellantiden syns från 19.25. Jajamän, 18.75. Och andra mellantiden blev en stjärna i rally. Och han har också visat att han åker fort i backar. Det har han gjort hela förra året. I år har han väl inte lyckats så där riktigt hundra, men någon gång ska vara den första, säger Robert, i år. Och här är det kanske det är rätta på. 18.79. Bengt Sjöman som har tagit sig från Stockholmsregionen och fint och för att visa krafterna mot killarna. Får en mellantid på 18.84 och det är bra det. Placering så här långt. Han kör en Opel Kadett av lite äldre modell. Får en mycket fin hårnål också. Det här blir en hyfsad mellantid. 18.31. Han är från Jönsele. Djurpark höll jag på att säga. Men det gjorde han inte. Volvo 242. Och så är han från Tårsa också, så törs jag inte säga att han är från djurparken. Han åker lite försiktigt i hårnålen. Han är på väg upp emot den första mellantiden. Och han fick 20.69 som första mellantiden. Han killen kan ju bara det lyckas. Men han sitter ju så bänt, brukar pappa säga. Är på väg upp i första hårnålen. På en hyfsad första böj. Och så kommer han in emot mellantiden. Och här blir det en hyfsad mellantid också. 18.70. Han sitter och pumpar hela tiden för att få fäste på hjulena. BMW 2000T. De mindre BMW:erna som ni ser, med den här härliga sluttande bakändan. Tappar lite tid kanske i utgången av hårnålen, men får ändå 20 och 20 som första mellantid.
Varva ur ordentligt sen tidernas begynnelse. Han har åkt både rally och allt annat, och oftast har det varit BMW för honom, men nu sitter han i en Opel Kadett som han nyss har gjort i ordning, säger han. Mycket fin maskin. Yeah.
Nej,
På hur fort det går genom att säga att tiden hans bästa upp till mellantiden här uppe, det var 9:10, och det gjorde han som andra åket igår. Alltså, nu går det på 18:97 och han flyger fortare nu alltså. Satsa lite innan man går över fotocellen. Och när han får väg upp i backen. Hans mellantid igår då, det var 18:58 som bäst. Och nu får han 18:53. Det är något bättre. Och så kommer han upp emot andra hålålen. Ford Escort. Lightis Motor är som sponsrar den här bilen. Forden som är på väg upp nu emot första mellantiden. Och han hade ju på den 19:24. 19,20. Han är på väg upp mot den första mellantiden då. Och den hade han som bäst 19:20, och det var på andra åket igår, men nu får han nästan stopp då i första hårnålen. Den gode Peter. Och det här blir sämsta mellantiden han har gjort. 22,83. 22,83. Och han går upp mot andra hårnålen. Han hade 1:15:34 igår. Bästa mellantiden här uppe på första, det var 18:53, och det gjorde han på sitt första åk igår. Ska vi se vad det kan bli nu då. I regnet. 19,47. 19,47 alltså. Och han är nästan hela sekunden sämre nu idag än vad han var igår på bästa åket. 13 med position 6 alltså. Det är Lennart Örling i en Golf från Härnösands motorklubb. Han körde på 1:14:85 igår. Och vi ska se vad han gjorde. 19:34 som första mellantid. Och nu i regnet, kan han göra något bättre då? Ska vi se? Ja, 19:80 i alla fall. 1:19:80 höll jag på att säga, men 19:80. Och första mellantiden indikerar ju på att det inte alls så väldigt 3:60 som är på väg upp mot första hårnålen. Han hade 14,77 i sitt åk igår. Och nu ska vi se, hans mellantid då var 18:87 då. Och så missar han en växel och han får 20,31. Och det tyder inte på någon toppentid. Andra hårnålen väg upp nu mot första hårnålen och första mellantiden. Hans mellantid igår som bäst var 18:94. Och det gjorde han i första åket igår. Och nu går han genom hårnålen, mycket kallt och fint, inte några extravaganser utan är på väg upp.
trenden sämre idag än igår. In Volvo PV, de här killarna som åker PV har åkt väldigt bra. Och det får vi se när han är på väg upp nu mot första mellantiden. Ove Salomonsson som hade 18.75 i sin bästa mellantid igår. Är på väg upp mot den nu. 17, 18, 19 och 62. 19,62. Han är nästa sekunden sämre han också. Passerar övre hårnålen VV Golf. Och han är på väg upp i backen. Upp mot första mellantiden för Sven. Han hade ju den 19.54 där igår. Och nu får han lite sämre. ...20,35 alltså, och han är på väg upp mot andra hårnålen. Plattan där, och sen på väg upp mot första mellantiden. Kurt Jonsson som hade 18.77 när han var som bäst igår. Tar det väldigt försiktigt i hårnålen, är på väg upp mot andra mellantiden då. Och den får han på 19.20. 19.20 alltså för Kurt Jonsson. Och det är han ju inte följt en halv, eller lite värre, halv sekund. Han åter det i Nopela Skåne. Han är på väg upp mot första hårnålen. Förlåt, det är Paul Paulsson. Här sitter jag och drömmer i en Volvo 142 som är på väg upp i backen. Han hade 19.22 som första mellantid igår. Idag får han 19.17. 19.17 och det är bättre. Så får han stopp då istället i just vid Tigerkurvan. Och där tappar han ju hela det här försprånget som han hade. Men det var ju synd när han skulle göra som kanonåk som han hade tänkt sig. Han hade ju hela 400-delar bättre än man var igår. Åsele i Nopela Skåne. Och Lasse Persson som jag försökte berätta om förut, han hade 19.22 i första mellantid. Han går in i första hårnålen, mycket fint. Ska vi se då vilken mellantid han får nu. 19.67. 19.67. Vet vi förut, han är Tyresö som sponsrar det här ekipaget. Han hade 18.60 när han passerade mellantiden igår. Och nu är han på väg upp mot första hårnålen. Och det är väldigt hårt där nere, så de tar det mycket försiktigt. Men det går fint i alla fall för Lasse Nygren. Och sen på väg upp då mot första mellantiden. 20,52. 20,52 alltså. Och det är ju nästan två hela sekunder då sämre än hans bästa tid igår. Thomas som har startat där och är på väg upp i backen. Hade som första mellantid 18.83 i sitt andra åk igår. Sen upp i hårnålen. Går väldigt fint. Och sen på väg upp och passerar mellantiden på 19.42. 19.42. Och det är ungefär som man hade i första åket igår. Och så passerar han även övre, ska jag säga, i sin gräddelila Volvo 140. Han är uppe i backen nu. Hans bästa tid igår, hit upp till mellantiden, det var 18.56 i sitt första åk igår. Och nu går han förbi hårnålen. Mycket bra. Och det här blir en hyfsad tid. 20,05. Och så finns det just inget fäste för hans bakhjul då för backen, utan det bara spinner hela vägen. TV-killarna, Åsele Motorsällskap och Team 4 P-släpet i Åsele som sponsrar den här maskinen. Han hade igår som första mellantid 18.10 som bäst, och det var första åket igår. Och så tar han det väldigt försiktigt då i hårnålen, och så bra spår ut istället. Gasa inte så mycket, få en bra tid istället. 19,62. Det är inte att lysa med. Det är nästan över en och en halv sekund sämre än igår.
igår då. Och så tar ni. Och den var på 18.65. Ska vi hålla tummarna på att han kan komma in på den tiden nu idag också då. De här killarna är ju vana att åka på hårt underlag. Eftersom det var snö halva året och mer därtill. Ja, han går mycket, mycket försiktigt igenom första hårnålen. Men han klarar nog inte 18.65. Kanske 19 någonstans. 19.75. Det är mer än sekunden sämre. 19.75 alltså. Som... första mellantid och så får han en hyfslinder, men nu har han fått till den. Ja, nu får han soppa i alla fyra burkarna och då ska det gå lite fortare än igår. Igår hade han 19,03 som första mellantid och nu har han lovat att förbättra det, men då blev det ju hårt istället. Ska vi se vad Åke kan göra. 19,03 igår. Idag är det 19,24. Det är ju snabbare Stig Andersson i alla fall hittills idag. Han lämnar plattan där. Igår när han kom upp till första mellantiden, då hade han den på 18.44. Ska vi se då vad han kan göra i den här modden. 18.44 har vi i minnet. Och nu passerar han på 18.53. Och det är inte alls så pjåkigt det. Så kommer han upp i andra hårnålen. Går ut mycket fin. Rallyföraren som har sadlat om. Nu åker mest bara backe. Och rallycross. Janne Larsson i V4. Är på väg upp emot första mellantiden. Igår när han passerade här hade han samma tid som Bengt Pettersson. 18.44. Och hårnålen gick hyfsat för Janne. Och nu får han en mellantid på 19.36. Och bra hårnål. Är på väg upp mot andra hårnålen också. Den går hyfsat. Han har nummer 41 på sin bil. Och där har han lämnat plattan och är på väg upp mot första hårnålen. Det börjar torka upp lite så småningom. Men fortfarande väldigt hårt. Han går mycket brett in. Och så får han en... glider han ut och tappar mycket tid. Det här blir ingen bra mellantid för honom. Han har 18.82 minut. 20,36. Och han tappar ju mycket tid där i första hårnålen. Och så gör, då har vi Roland Fritzell. Han som var trea igår. Roland Fritzell som körde Renault Gordini från Härnösand. Industriventilation AB är det som sponsrar honom. Nu är han på väg upp mot första hårnålen. Och så tar han det lite lugnare han då. Och får ett bra spår ut. Lite sladd har han väl. Tappar lite tid. Och så är han ute i lösgräset också. Är förloran. 18.24 hade han igår. 20.76 idag. 20.76 alltså. Och det här går inte bra. Upp emot andra hårnålen. Han är på väg av plattan nu. Upp emot första hårnålen. Hans mellantid igår, det var så bra som 17.89. Men det kan han väl inte alls komma i närheten av. Men han åker väldigt fint i första hårnålen. Får en mellantid på 19.14 i alla fall. 19.14 och det är länge sedan vi var nere i de tiderna. Han går upp emot andra hårnålen. Och där går han mycket snyggt och fint. Är på väg att starta, lämnar plattan nu. Han vann ju på en tid igår på 1.10.16. Och vi vet att Harry är duktig att åka på sånt här underlag också. Hans bästa mellantid, det gjorde han i första åket på 17.79. Vad kan han göra nu? Det indikerar ju lite grann på vad Harry tänker. Ja, 20.06. Han tappar ju 5 stycken tid hitom. 20.06. Andra hård eskort som är på väg upp i backen nu. Kjell som gjorde en första mellantid uppe vid hårnålen här på 19.12 igår. Ska vi se då vad han kan göra idag. Det är som sagt var mycket hårt i hårnålen. 19.12 hade han och det ska vi jämföra med 20.90 nu. 20.90 på Kjell Svedin. Han på väg upp i andra hårnålen då. Tar det mycket försiktigt om åker en golf.
Staffan som hade en första mellantid igår på 37,54. Var lite långsammare i H-nålen idag, som vi vet. Han är 20,71 nu. Lasse Johansson är från Sundsvall i Opel Ascona. Han hade i sin första mellantid 19,41. Andra åket igår och nu är han på väg upp emot första hårnålen. Så sladdar han ut lite grann och så kommer han upp emot mellantiden då. 19,41 hade han igår, 21,34 idag. 21,34. Och så går det lite tungt för han förbi Spiker, för han nästan stopp här. Får ta om och det är mycket, mycket sladdigt här. Går upp emot andra mellantiden. Förbi passion SHRA i Övik. Mikael som hade sin bästa mellantid, den första i andra åket igår. Han kommer upp emot hårnålen nu och åker väldigt försiktigt på ett bra spår ut, men någon toppentid blir det inte. 19.18 ska vi komma ihåg han hade, 21.19 nu. 21.19 och de åker väldigt försiktigt nu, herrarna och damerna, förbi oss här i spikertornet, och det är ju för att det är så väldigt hårt. Man gasar inte i. Och då har vi på gång Mats Hammarström i en Opel Manta från Gävle. Han är på väg upp i, mot första mellantiden. Han hade 18.75 där igår. Och idag får han 21.21. Och det ligger han fyra på. Och så går det mycket tungt upp till andra mellantiden. Och då hade han... Och det är Anders alltså som vi ser i, på väg upp mot första mellantiden. Och vi har honom uppe mot mellantiden. Vi såg 20,71 är bästa mellantiden. Han får 21,21. Det är precis som Mats Hammarström det. I föregående hit. Och han är på väg upp då mot andra hårnålen. Och det går in Ascona A. Med startnummer 81 är han på väg upp i backen. Och vi ska se vad han kan göra för mellantid här uppe då. Han går runt i hårnålen. Bästa mellantiden vet vi ju. En är 20,71. Vad gör han nu då? 21,15. Och då kan vi jämföra honom kanske med Mikael Åström. Han hade 53,90 som andra mellantid. Är på väg upp i backen nu. Han ska straffa 20,71 här uppe för att ta täten. Men det är mycket hårt där nere i hårnålen. Och sen på väg upp då. 20,71 vet vi. Och här blir 20,62. Så tar han ledningen. 20,62 för Anders. Och där är han på väg upp till andra hårnålen. Och så sladdar han ut lite grann med startnummer 86 i sin Volvo 240. Är på väg upp i backen, Sune Hultman. Och vi vet som sagt var att han måste ner på en mellantid som är så bra som 20,62 för att ta ledningen. Men klarar han det? 19,20,79 på Sune Hultman. Som med sin tunga bil är på väg upp emot andra hårnålen och han ligger trea just nu. Och så är han ute på gruset. Och på väg upp då mot första mellantiden. Jonas Kruse alltså som passerar första hårnålen.
Han ska ha 20.62 för att komma upp i toppen. Vad blir det här? 21.67. 21.67. Och det verkar inte finnas något fäste för hans däck. Han lägger sig på en tionde plats här. Så väldigt bra hittills. Vi får se vad han kan göra nu när det är final. Han har ju nerver den här killen. Åker mycket fint. Kommer upp emot första hårnålen. Var mycket snårt och fint in i hårnålen. Får lite sladd ut, men en bra tid på gång. 20,62 ska han under. 20,85. 20,85 för Lars-Åke. Och det ligger han fyra på. Nu ska vi se om man kan knappa in lite grann. Det är en VW Golf som är tillverkad av ATS i Östersund. Arméns tekniska skola alltså, som sponsrar det här ekipaget. Och Micke Lindgren är på väg upp i backen. Och vi vet ju vilken mellantid som gäller. Det är ju 20,62 som är bäst. Vad gör Micke då? 20,66. Han är bara 400 delar efter nu. Han ligger tvåa, Micke. Och så pumpar han på gång på Sellinen. Med startnummer 77 i sin Opel Ascona från Sandviken är han på väg upp i backen. Och vi vet ju att Micke hade 20,66 och ändå tog täten. Ska vi se vad Ilpo gör då. Han fick en hyfsad första kurva och är på väg upp emot mellantiden. Ja, 21,56. 21,56. Och de har mycket svårt att hävda sig nu, de här bakhjulsdrivna bilarna som ska skjuta på tyngden i den här leran. Och han får en hyvväg. Och så missar han en växel direkt, han har passerat startplattan. Men han är på väg upp i alla fall emot första mellantiden. Går in i hårnålen mycket tufft. Fått bra spår ut också. Är på väg upp. 20,62 ska han straffa. Men det kan han väl inte göra. 21,04. 21,04. Och det är ju ganska bra det. Det är bara 4/10 sämre än Micke Lindgren. Som Cotier på det ICA-torget i Skärplinge som sponsrar hans ekipage. Och han är på väg upp nu mot första mellantiden. Så tar han det mycket lugnt och snårt in i första vinkeln. På väg upp nu då, 20,62 ska han straffa. Här blir det 21,26. Och på väg upp mot andra hårnålen. Där han bromsar sig igenom och väg ut mot gruset och får upp emot första mellantiden. Går in i hårnålen mycket fint. Och fått bra utspår också. Och vi vet att 20,62 är bästa mellantid. Vad blir det här? 20,78. Och det ligger han fyra på. Sen på väg upp då mot andra hårnålen. Som han också går väldigt fint i. Och ute på gruset, Sten-Erik, han har mycket revansch att hämta nu. Han har förlorat många backar i år. Och det tycker han inte om, utan nu vill han göra en kanontävling. Och vi vet att han ska slå 20,62. Och det gör han 20,05. 20,05 och då går han i ledningen. Och så pumpar på gasen för att få lite fäste då. Gå in i andra hårnålen mycket snyggt. Sten-Erik hade en 11,46, så vi får se vad Mikael kan göra. Han är på väg upp i backen nu. Är på väg upp mot första hårnålen. Och det är mycket hårt fortfarande där nere. Men Mikael finner ett bra spår. Och så har han 20,05 som är bästa första tiden. Kan Mikael göra något igen? Nej, 20,36 i alla fall. 20,36 för Mikael Söderholm som pumpar på gasen också han upp för backen upp till andra hårnålen. Han har lämnat plattan där nere. Vad kan han göra åt första mellantiden?
tiden då. 20.05, det vet att Sten-Erik hade. Och nu kommer Kalle Lindqvist upp emot hårnålen. Och så tappar han lite grann, för han åkte för mycket rakt fram i hårnålen där uppe. Men bra tid blir det i alla fall. 20.28. 20.28. Och det tyder ju på en mellantid, den andra omkring 53 sekunder då. Och han ska ner på Ljusdals motorklubb. Han har åkt golf mycket, men har fått lämna sin 16-ventils motor och fått lånat en liten svagare golf. Men han är duktig att åka, den här killen. Då ska vi se vad han har för mellantid. Vi vet att 20.05 är den bästa. Vad kan han göra nu, Robert då? 19.76, och nu leder Robert. 19.76 på Robert Johansson. När han tar ledningen och går upp emot andra hårnålen, som går mycket. Var segrare här i fjol. Vad han kan göra. Han har startat med sin Saab 99. Är på väg upp emot första hårnålen. Och så får han en liten släng när han går in. Och tappar väl lite grann mark. 19.76 är bäst. Får se vad Robert kan göra då. 19.54. Nu är han bäst. 19.54 kan vi notera som bästa mellantid för Robert, eller förlåt, Christer Sjögren. 19.54 alltså. Han lämnar plattan där och in på gruset. Och är på väg upp emot första hårnålen då. Och vi vet ju att 19.54 är en bra tid. För det har nämligen Christer Sjögren som leder just nu. Och nu kommer Bengt in i första hårnålen. Och han har 17, 18, 19 och 75. Något sämre. 19.75. Och det gör ju att han får lägga på en litet extra kår nu. När han går in i andra hårnålen, mycket fin. För att på en fyrhjulsdriven så måste man ju det. Men den här är bara tvåhjulsdriven nu när det börjar regna också. Kan han hinna upp innan det blir allt för surt nu då, papp Isak? Vi vet att han ska under 19.54 för att gå upp i toppen. Och han satsar allt och får bra spår ut. Men klarar han 19.54 då i första? Nej, tror jag inte. 19.20.55. 20.55, och han är hela sekunden efter Christer Sjögren. Attan. Och är på väg upp emot första besvärligheterna här uppe i hårnålen. Där det börjar bli halare nu igen eftersom det kom lite duggregn. Eller så åker ju Kenneth Dahlqvist mycket, mycket snabbt med sin V4. Han är på väg upp mot mellantiden som han ska vara på 19.54, men det går inte. 20.54 blir det. 20.54. Och då är han ju ungefär lika snabb som Sven-Erik Isaksson då. Går han in i andra hårnålen, plattan. Och vi vet att han åker mycket fort, den här killen. Han har mycket driv på bakhjulen eftersom motorn sitter där. Och är på väg upp emot hårnålen nu. Och tar det väldigt försiktigt, men får ett bra spår ut. Och vi vet att han ska straffa 19.54 för att gå upp i toppen här. Det gör han inte. 20.1.26. Han har tappat hela sitt försprång. Och så stannar han också här i spikerkurvan. Det är därför att fotografen ska få en riktig bild av han. Fotografen hann att knäppa fyra bilder. Och då tänkte han väl på segern då i andra hitet som vi ska åka sen. Som rosade prislistorna på 70 och början på 80-talet. En VW Sirocco som går väldigt fint. Han är på väg upp nu till första hårnålen. Han åker för Örnsköldsviks motorklubb, den här killen. Och så går han in i första hårnålen, mycket fint. Och så kommer han upp, han ska straffa 19.54 för att gå i toppen här. Men det klarar han inte, däremot blir 20.80. Och så går han mycket snabbt. Och får missa lite tid även i speakerböjen här. 20.80 som första mellantid. Ström, den här är sant. Dagens betänksam på väg upp.
mot första kurvan som man klarar. Stop.
tittar de på Lasse Olsson. Och så kommer han med sin vän. Han var ju ganska snabb i gårdagen, men han ska se på den fjärde plats. Jag ser vad han tar igen nu då. 19.16, nu är han snabbast. Just
Så det är bara att det är en halv och jag håller an det. Och så är det
Han måste ner på en...